Åka en hel mil, en hel mil. Fort ska det gå hela vägen ner, hela från 2500 meters höjd ner till 1200 meters höjd. Ett. Och det snöar sådana i fan. Och den backen meter. Och det är rött och det är svart. Och listen var för jävla lång. Och kallt. Men vad gött det ska klaga hela dagen. Fan vad skönt det ska bli. Och klaga ännu mer. Och min näsa är helt felfrysen. Och sen ska vi klaga på att det är för varmt. Och så här mycket ser man av allting. Absolut ingenting. Ta oss lite närmare backen här. Ska se när folk försvinner. Och där ungefär ser man att de bara puff.